25.16 Hastigheten y i meter per sekund hos ett föremål som får falla fritt, sträckan x i meter beskrivs enligt en förenklad modell av funktionen y är lika med 4,4 multiplicerat med rutan ur x. Vilken hastighet får ett föremål som faller 10 meter? Ska vi titta. Det betyder att det här är våra x då. Så i A, vi kan börja med A. Mm -hmm. Vill inte. Okej. Okay. Så vi i är lika med 4,4. Multiplicerar vi ruten ur 10. Och då kan vi i är lika med. Vi sätter in den i mina räknare. så har vi 4, Kav 4 multipliceras med roten ur 10. Så har vi 13,9. Cirka 14. 13,9. Meter per sekund. B ändrar vi bara till 20, så y är lika med 4,4 multiplicerar med rutan ur 20. Bara ändra den. 20. Så har vi 19. Y är lika med 19,7 meter per sekund. Det blev jätte, jätte. Det blev fort. Och sen C. Se. En annan penna då. C. i är lika med 4,4 m2. Rutan ur 40. Ändrar jag bara med 40 så får jag 27,8. y är lika med 27,8 per sekund. Och, och vad ska man säga om den här då? Och, kan Jag kan avläsa att ju längre eh, sträckan faller, den, eh, för det föremålet så eh, hastigheten blir hastigheten fortare eller snabbare. Då. För då Om man har bara 10 meter så har du bara 19,9. Har du 20 meter så har du 19,7. 13,9 menar det Sen har du 40 meter, så har du 27, jag undrar om det är 100. Du kan väl prova det? Hur fort det, det faller när det är 100 meter redan. Så ser ni redan att det är... och sen vill ni göra den i bilens hastighet, alltså kilometer i timmen, ser ni redan att det är jättefarligt redan. I den 100 meter eller även bara i 10 meter redan. Det är redan farligt.